Är det så att svenska hockeylandslaget är nere på isen eller på jorden igen nu? Ja, det har vi varit hela tiden, men omedvetet har vi varit bedövade av den här segern mot Sovjet. Du menar alltså att det fanns en liten tendens till underskattning av USA? Inte direkt underskattning, men vi har väl seglat lite i sjunde himlen och vi har pratat väldigt mycket om den, att inte underskatta USA. Vi visste att de har ett mycket bra lag, bara professionella spelare. Och som matchen gestaltar sig så spelar de ännu mer disciplinerat när det väl går deras väg som de gjorde i den här matchen. Du kanske ändå är lite överraskad att de spelade så disciplinerat som de gjorde, för det var en fantastiskt väl genomförd match från deras sida. Nej, så länge det såg 1-0 till USA var vi inte oroliga, för där tycker vi att vi ändå försökt att komma in i matchen och komma tillbaka och få en kvittering, och den hade vi också på känn. Men så gör de 2-0, då blir de ännu svårare att hantera och vi gör en massa fatala misstag när vi spelar sajspel som vi inte ska spela. Och vi börjar jaga och man blir lite frustrerad och gör massor med misstag. Blev vi tagna på sängen lite grann av den här oerhört fysiska ishockeyn som USA tillämpar? Ja, de var lite alertare, det vill jag medge. De har haft en dag extra vila, ingen undan en flykt från vår sida att säga så. Men trots allt så var de lite fräschare i åkningen, lite piggare. Och då är man också lite rappare i de här tacklingsmomenten. Ja, det verkar som vi var tvåa på de flesta puckar. Ja, vi var trea ibland också. Vad kom det sig då? Varför blir det så? Ja, det är som jag säger. Vi var kanske inte riktigt pigga i benen kanske. Och vi hamnade i de här underlägena och vi spelade en väldigt dålig ishockey. Ser man sånt innan match på laget? Att ikväll är det inte riktigt tändning? Nej, vi hade på känn att vi skulle vara pigga då när vi såg uppvärmningen i morse. Det såg väldigt laddat och bra ut. Men vi är inte heller vana med den här hockeyn. Jag tycker inte vi lärde oss tillräckligt av de här OS-matcherna. Det vill säga OS-laget Team Canada som vi har mött i två matcher. Vi visste hur hockeyn skulle se ut, men vi lärde oss inte tillräckligt. Tjeckoslovakien som vi har förlorat mot klart två gånger i träningsmatcher inför Canada Cup. Ja, nu måste vi komma tillbaka till den stilen av ishockey som passar just den matchen. Och självklart är att tjeckerna är mycket svåra eftersom de är så skickliga defensivt och kontringsfarliga. Men vi måste vara mycket disciplinerade och inte ramla i fällan som vi gjorde mot USA. En helt annan form av hockey från vår sida alltså? Ja, vi är alltså inte vana med den transatlantiska hockeyn. Och den tjeckiska kan passa oss lite bättre, men som sagt, de är svårslagna och de är mycket bra tjeckerna. Och det är framförallt kontringarna där som ja, vi måste se upp med? Absolut. Kontringarna och att vi inte får gå bort oss och påchecka för mycket, utan vi måste spela våran typ av ishockey. Går det nu att få upp nistan hos killarna igen? Absolut. Här är det ett revanschsuget lag som ska försöka att vinna mot tjeckerna. Sverige och USA alltså 2-5. Sovjet besegrade Tjeckoslovakien med 4-0. USA är enda lag utan poängförlust efter två spelade matcher. Kanada har 3 poäng och Sovjet och Sverige 2 vardera. Tjeckerna 1, Finland hittills utan. Sovjet som gav en 5-3-seger. Det står 2-2 i matcher mellan USA och Sverige när det gäller Kanada Cup. Det är alltså det femte mötet lagen i mellaget, nummer 12. Hjälte från Lake Placid. När USA vann OS slog Sovjet. Bobby Carpenter 1-0 till USA. Ja, vi tappade markeringarna där. Det var ju passning från Ed Olczyk, han som gick på den här tacklingen ifrån Bengt-Åke tidigare. Och Carpenter fick stå alldeles rätt. Bobby Carpenter 1-0 efter 3 minuter 38 sekunder på den där passningen från bakom kassen. Tre svenskar, ingen tar ordning på vare sig Puck eller Carpenter i det läget. Mamma spelar alltså för mycket på efter vad pucken är och inte tar mannen framför mål. Ja, USA blir svårslörtat. Det är Anders Martin Karlsson. Målvakten heter John Van Biesbroek. Utsett till bästa målvakt i NHL för ett år sedan. Och framförallt att inte ha för stor respekt för amerikanerna fortsättningsvis. Vi såg väl lite av det kanske i den första perioden. Att svenskarna såg upp och blev lite stressade av det amerikanska närkampsspelet. Ja, det var en tendens till det. Att man i och för sig stod upp väldigt bra på tacklingarna, men man var inte så noga med hur man handlingsspelade. Ja, det är väldigt viktigt nu att vi låter första pucken nerifrån gå fort och med bra precision. Och sen måste forward hjälpa till då, för backarna blir väldigt hårt. Målet framspelade om Joel Otto. Ja, vi markerar inte riktigt bra här.
Vi tacklade, spelade tufft, både Ropé och Thomas Jonsson i det här bytet. Men det är ett skott egentligen från Otto. Där kommer då Ed Olczyk farande och bara sätter klubban till isen på pucken. Efter 2 minuter och 54 sekunder i den andra perioden. 2-0 till USA, och det här blir tungt att hämta upp, för det här amerikanska laget skänker inte bort någonting i defensiven och kommer naturligtvis att satsa ännu mer defensivt i fortsättningen av matchen nu. De har fått matchen precis dit de vill ha den. Efterlyser fortfarande svenska skott mot i den här turneringen har ju redan en hel del under tända som man inte hade väntat sig. Joey Mullen. Skott av Kevin Hatcher. Rörde vid pucken och då kommer alltså avlåsningen. Killen. Förpassning från Paul Housley. Backen till Housley högst uppe. Och det är 3-0 till USA efter 6 minuter och 15 sekunder i den andra perioden. Chris Nyland. Ja, vi tittar för mycket på pucken. Här är det två svenskar som spelar på puckföraren bakom mål. Och så kommer Chris Nyland och så är den helt omarkerad. Och helt alldeles hopplös för pengar. Vi har alltså fullt med folk här nere och har ännu inte markering. Och det är det typiskt när man är uppe och jagar mål i anfallszon. Och då har man svårt att ställa sig rätt i egen zon när de här kontrarna kommer. Näslund. Ja, vi raggar alldeles för mycket puck nu. Amerikanerna är normalt inga mästare på att